Inflationen har gått ner, men centralbankerna har fortsatt att höja styrräntorna. Är toppen nära nu? Och hur ska man i så fall tänka som investerare? I dagens EFN-marknad så blir det makrosnack. Välkomna! Och vi ska också säga välkomna till dagens gäst. Det är Christian Granqvist, förvaltare på Lancelot. Tackar, tackar. Hur står det till? Mycket bra, tack. Måndag. Eller hur? Ja. Oktober är här. Ja, sista kvartalet. Ja. Är du en höstmänniska? Absolut, ja. Det också. Ja. Men så länge det är hyfsat ljust ute så är det väl ändå lite mysigt. Ja, men lite så. Jag kan hålla med om när det är lite krispigt och löven och allt sånt där. Mm. Du, idag ska vi snacka lite makro. Och jag tänkte att vi börjar med att prata det som alla har pratat om i evigheter, känns det som, nämligen inflationen. Mm. Du var ju här i februari. Vi kan ta och titta på ett klipp på vad du sa om inflationen då. Och den goda nyheten är ju att inflationen är ju på väg ner. Det är ju, och det här är ju generellt sett. Vi är på väg in i en period av det som man kallar för disinflation. Det vill säga man har inflation men den är liksom stadigt fallande. Det här är ju generellt sett perioder som där multiplarna på börsen stiger. Alltså det är positivt för börsen. Ja, och inflationen verkar ju vara på väg ner nu också. Då i februari hade du med en graf som såg ut så här. Och där ser vi i kurvan att inflationen verkar ha toppat och den kurvan har följt med ner. Eller? Ja, men precis. Det den här säger var ju att inflationen att det skulle ligga ungefär på 4%. Det här är ju USA då. Inflationen under sommaren 2023. Och vi kan ju bara konstatera att vi ligger på 3,7 i dagsläget. Så att den följer ju varandra väldigt väl. Jag menar, all things considered får man väl ändå säga att inflationen är ju lite, trots att det du säger att det är det som alla pratar om, så är det ändå lite yesterday's news. Så det var det förra årets story. Så att säga. Det är ju det är inte där. Så vi kan pusta ut där? Eller? Ja, eller det kommer säkert vara perioder liksom, eller månader som det kommer in för högt. Eller liksom, men trenden är ju att den är på väg ner och inom 6-12 månader så kommer vi att vara kanske runt 3%. Och då tror jag liksom inte att det här kommer att vara ett jättestort problem. Mm. Jag menar, under många år så kämpade vi för att få upp inflationen från liksom 1% så att säga, och låg under inflationsmålet. Så att säga. Men jag tror att det här är förra årets story. Om vi tittar historiskt, då, finns det någon koppling mellan inflationstillgångar och börsutveckling? Absolut. Perioder, som sagt, som jag sa i förra inslaget, perioder av så där, fallan, när man kan göra prognoser om att inflationen kommer att falla och att räntorna därmed faller, så gynnar ju det multiplarna på börsen. Så det tenderar ju att vara positivt. Mm. Det som sticker ut i det här sammanhanget är ju att i dagsläget, att än så länge så kommer ju inte räntorna ner. De fortsätter ju upp i de flesta regioner. Vilket är ju lite störande då, eftersom så att säga, de går ju upp för att kväsa inflationen. Mm. Och baksidan till det här är ju att USA då har ju valt ett litet udda sätt att hantera det här på. Man har ju stramat ju åt på räntesidan. Den penningpolitiska stimulansen, den har ju liksom bytts till ett åtstramande läge. Samtidigt gasar man ju på i andra sidan och har ett budgetunderskott på ungefär 8%. Mm. Vilket ju är nivåer som man kan ha sett historiskt när det har varit en kraftig recession eller motsvarande. Men vi har ju en högkonjunktur i USA. Det finns ju ingen anledning egentligen att elda på det här med 8% budgetunderskott. Men det gör man. Varför det? Det gör man ju för att man är rädd för att ekonomin ska hamna i en recession. Det var ju en period under våren då, där banker gick omkull och de flesta var överens om att ja, men nu händer det här så att säga, som vi har pratat om. Nu kommer recessionen. Samtidigt så har ju då Biden via sina demokrater drivit igenom ett antal investeringsprogram. The CHIPS Act, The Inflation Reduction Act, som har ett lite udda namn i sammanhanget eftersom det inte direkt minskar inflationen. Men allt det här eldar ju på. Och sen så ovanpå det så har du ju även en situation där man ger ett väldigt stort stöd till Ukraina. Mm.
Och det här har ju liksom lett till en kontrovers i USA förstås. Att ska man verkligen bedriva en sån här expansiv finanspolitik? Och republikanerna i kongressen har ju velat då dra åt det här. Och det betyder ju att det uppstod ju ett budgetbråk som löste sig i den elfte timmen här i lördags då, där man lyckades få igenom en slags kompromiss. Eller sagt, man fick igenom hela budgeten fast man lyfte ut vissa saker såsom stödet till Ukraina och så vidare. Så att å ena sidan är ju det förstås positivt och det minskar ju osäkerheten, men man skjuter ju det här till hörna fram till 15 november. Och samtidigt så blir det en viss osäkerhet om hur man ska hantera situationen med stödet till Ukraina. Men poängen med det här är ju att från den här nivån som vi har legat på så kommer ju inte stimulanserna från finanspolitiska stimulanserna kommer ju inte att öka ytterligare. Nej. Utan de kommer ju snarare att avta. Vilket ju gör att det stöd som vi har haft nu under året från budgetunderskottet i ekonomin, det avtar här successivt. Och det gör ju att det mest sannolika är ju att vi går in i en något svagare så där makroekonomisk period nu under andra halvåret och början på nästa år. Och utöver så att säga budgetunderskottargumentet så finns det ju även den andra sidan, det vill säga att den monetära stimulansen, eller det som man brukar kalla för tillväxtskatten i den amerikanska ekonomin, jag trodde vi hade någon graf för det också, det vill säga kombinationen av högre räntor och högre oljepris gör ju att konsumenten får det lite tuffare här. Och konsumenten står ju för 70% av den amerikanska BNP. Så att det negativa, om vi tar det dåliga först, är ju att ekonomin kommer att bli svagare härifrån. Det positiva med det är ju att då kan ju Fed faktiskt börja fokusera på att inflationstrenden är ner och därmed så att säga inte behöva höja i den utsträckning de har sagt. Så det som är väntat i marknaden är ju att Fed ska höja på nästa möte som är i mitten på november. Det mest troliga om det jag säger blir verklighet är ju att det kommer inte hända. Nej. Och i samband med det så tror jag att marknaden kommer att byta fokus från stigande räntor till en period med fallande räntor under nästa år. Och det kommer att vara odelat positivt för börsen. Men du hade sett att gärna mer sett att centralbankerna, Fed då i synnerhet, kanske skulle ha sänkt räntorna eller sluta höja snabbare då när man såg att inflationen kom ner. Nej, alltså om man bara tittar på inflationen så absolut, men jag förstår ju att de har ju liksom en mer samlad bild, och det är klart att mot bakgrund av att de stimulanser som sker på det finanspolitiska området så kan jag förstå att de har faktiskt avvaktat något. Och väntat egentligen tills effekten av det avtar och ser hur det spelar ut. Och det finns ju också en rimlig syn kanske över att man faktiskt vill se att det här liksom stabiliserar sig på en lite lägre nivå. Och att man liksom, de behöver ju inte vara framåtblickande på samma sätt som marknaden är. Ja, just det. Utan Fed tenderar ju att fokusera på statistik som faktiskt kommer in och var den är. Och reagera egentligen på yesterday's news, som man säger. Så att säga. Men vi pratar just inflation då. Du har ju en mer global syn då, men om vi tittar då ändå på vad svenska Riksbanken har sagt, de har ju varnat lite grann för att inflationen kan öka igen rent av. Protokollet från det penningpolitiska mötet den 20 september skriver riksbankschefen bland annat att den riskerar att råka ut för bakslag då, den nedåtgående inflationstrenden. Han är orolig för stigande oljepriser, utbudsstörningar med anledning av kriget i Ukraina och en utdragen kronförsvagning. Så här skriver han. Om dessa risker materialiseras behöver vi vara beredda att agera. Enligt min uppfattning är det uppåt riskerna för inflationsutvecklingen jämfört med vår prognos fortfarande det som dominerar. Vad tänker du? Ja, men det ena är ju att om man då tar oljepriset som exempel så är väl ändå det någonting som de ska bortse ifrån. Så att de ska väl fokusera på hur inflationstrycket är så att underliggande.
Men det är klart att Sverige är ju i en specifik situation givet valutautvecklingen som vi har haft i detta land. Och det är klart att det ökar ju trycket så att säga på Riksbanken på olika sätt. Mm. Men där tror jag ju att om man får sticka ut hakan lite. Jag tror ju dels att de tänker fel, så att säga, för att jag tror att så fort Fed vänder så tror jag att marknaden kommer liksom att sluta fokusera på de här typen av frågorna. Men det andra är att jag tror att så fort de erkänner att inflationen är på väg åt rätt håll, det är först då som kronan kan faktiskt börja stärkas. Mm. För då kommer man bli mindre orolig från internationellt håll om fastighetsutvecklingen och den höga skuldsättningen och så vidare. Så att man biter sig själv i foten om man tror att man kan lösa problemen med växelkursen genom att höja räntan. Det är ju samma misstag man gjorde 92 egentligen, och det gick ju så där. Om vi tittar på konjunkturen då. När du var här i början av året så pratade du om att en ny börsuppgång inte brukar inledas förrän Fed börjar sänka räntan. Och så har det inte riktigt blivit eftersom USA-börsen har gått starkt i år, åtminstone fram till nu. Du pratade lite innan här, men vad är den stora skillnaden nu? Vad är annorlunda den här gången? Ja, men det ena är ju att börsen har ju drivits av egentligen ett fåtal faktorer. Och mycket av det har ju varit drivet av det som har varit hypen runt omkring AI och teknologi. Och att där man helt enkelt ser en ny gryning för produktivitetshöjande åtgärder inom AI. Det kan vi säkert komma tillbaka till. Men det andra är ju att börsen har ju gått väldigt starkt utifrån ett svenskt perspektiv, eftersom vi också haft en stark dollar. Under tredje kvartalet så är ju USA-marknaden ner ganska mycket, så att säga. Så det är ju bara i september var den ner 5%. Så det är ju inte liksom, det är inte bara liksom ros. Men som sagt, marknaden är ju framåtblickande till skillnad från makroekonomer och riksbanker. Och de ser ju, de vill ju förstås börja redan nu titta på en situation där vi har fallande räntor. Men man ska komma ihåg att en topp i räntorna är ju en förutsättning för, tror jag, en stabil börsuppgång. Det ena är ju att riskpremien på aktier är ju nere på nivåer nu som är bland det lägsta som vi sett sedan år 2000. Mm. Och det är ju inte för att så att säga börsen har gått så extremt starkt, utan det är ju för att räntorna har stigit, så att de har ju gått åt olika håll. Mm. Så att riskpremien är ju en funktion av hur räntenivån är. Så att en förutsättning för att riskpremien ska kunna komma upp och aktier ser mer attraktiva ut i förhållande till obligationer, det är ju att räntorna kommer ner. Och det kan ju, tror jag, först ske för en Fed gör en så kallad pivot. Det vill säga att man erkänner att den stora, eller att uppåtriskerna för inflationen är mindre än nedåtriskerna, så att säga. Och man helt enkelt erkänner att inflationen är faktiskt på väg ner, och att nästa steg är snarare att börja titta på räntesänkningar under nästa år. Men ska vi tolka det som att marknaden inte tror att det blir någon recession? Alltså det kan säkert bli en recession. Man ska komma ihåg att en recession är ju en nedgång i BNP. Och USA-ekonomin är ju på väldigt höga nivåer. Arbetslösheten är ju på rekordlåga nivåer, 3,5% eller någonting. Jag menar, om den kommer upp till 4, då är det en recession i allt väsentligt. Då kommer BNP ha gått väldigt svagt och ett antal människor har blivit av med jobbet. Men att en nivå på 4% arbetslöshet i ett historiskt perspektiv i den amerikanska ekonomin, det är inte en katastrof. Nej. Utan om vi därifrån kommer till en situation där vi ändå har en relativt sund ekonomi, de flesta i så att säga, har jobb och kan behålla hus och hem, och att räntorna rullar över och börjar gå ner, ja, då tror jag liksom att det finns förutsättningar för en mer varaktig börsuppgång. Och det är ju det den här bilden visar då. Mm. Den kanske behöver lite förklaring. De gråa perioderna visar historiska recessioner. Och den röda strecket som är, det visar när börsen de facto har bottnat på S&P. Och sen den blåa linjen är ju då den amerikanska Fed Funds Rate, det vill säga den som de styr från Fed. Och man kan se då att den
röda strecket, då, alltså botten på börsen, sker alltid efter att Fed har börjat sänka räntorna. Det vill säga att och oftast i under eller efter en, eller i slutet på en recession. I dagsläget har vi ju inte kommit till den situationen, vare sig där vi har en recession eller att Fed har börjat sänka räntan. Så det man kan tänka sig, givet att vi får lite svagare nu ekonomi förmodligen, vi har lite högre räntor, vi får lite högre oljepris, att den här lite svagare perioden kanske kan fortsätta någon månad eller två till tills Fed bekänner färg och säger att oavsett om det blir på novembermötet eller någon månad eller två senare, så att säga, att man säger att nej, men nu är liksom faran över för recessionen. Nu tar vi bort den här höjningen som vi pratat om och istället blir mer neutral. Och då kommer marknaden att börja istället fokusera på de framtida sänkningarna. Så att och då kan botten komma. Och då tror jag liksom att vi har en förutsättning för en stabil börsuppgång därifrån, så att säga. För då kommer liksom riskpremien se mer attraktiv ut. Vinstutvecklingen kommer att förmodligen se attraktiv ut eftersom man börjar titta på snarare en uppgång i ekonomin snarare än en nedgång som vi har just nu. Jag tycker det ser ganska ljust ut inför 2024, så kan man väl säga. Och att man bör nog använda potentiella nedgångar här under hösten för att köpa på sig mer aktier om man har möjlighet. Om vi kokar ihop allt det här då, hur investerar ni nu? Är det sencykliskt som gäller? Ja, men på kort sikt är vi ju inne i en period där sencykliskt dominerar, det vill säga att råvaror eller oljepriser går starkt och så vidare. Men den eran tror jag då tar slut i samband med att Fed bekänner färg. Och då kommer ju, när räntorna vänder, då ska man ju så att säga definitivt, vilket man långsiktigt alltid ska vara, investera i tillväxtaktier. Så får man under hösten här en öppning i intressanta tillväxtaktier, så att säga, på olika ränteuppgångar eller annat, så tror jag att det är ett bra köpläge långsiktigt. Har du något konkret tips? Alltså, vi tittar ju väldigt... AI är ju väldigt uttjatat, men det är ju ändå liksom the only show in town när man pratar om vad som kan driva produktivitet och vinsttillväxt härifrån. Och det är lite tidigt än så länge att prata om så att där, vilka som kommer att vara de stora vinnarna på kundsidan. Kommer det att vara banker? Kommer det att vara telekomoperatörer? Det är ju svårt att säga. Mm. Det vi däremot vet är att utbyggnaden av datacenter, det sker här och nu. Och det har ju gynnat såna aktier som Nvidia och så vidare och som har gått fantastiskt bra under året. Men det finns ju också ett annat segment. Det är ju företag som levererar till exempel kylning av datacenter. Och där vi har investerat i ett företag som heter Envent, som är ett amerikanskt bolag som gör då vätskebaserad kylning av datacenter istället för luftbaserad, och det blir mycket mer energibesparande jämfört med så att säga, hur det görs idag. Så det här är en jättemarknad som öppnar sig upp över. Det finns ju också i det segmentet, så finns det ju, har ju även Munters en sån verksamhet, men det står för ungefär 10% av Munters, så att det blir, du får liksom inte fullt utslag på Munters kanske av den verksamheten, men det kommer att vara en väldigt intressant del business i Munters, men Envent har en betydligt större sån del, och det tycker jag är ett intressant bolag i det här. Två aktier att kolla in där alltså. Härligt. Det var allt vad vi hade med idag. Ja. Men stort tack för att du kom hit. Det är jag som tackar. Christian Granqvist. Och tack även till dig som har tittat på EFN Marknad. Mer aktiesnack, det hittar du på vårt Instagramkonto. Där heter vi Aktiekoll. Se oss gärna igen nästa gång. Hej då!